Idag blir det aktiesnack med Fredrik Skoglund. Vi ska bland annat prata om Peab, vi ska prata om Husqvarna och många andra roliga spännande aktier. Häng med i dagens EFN Marknad. Yes, så då återstår att säga välkommen till just Fredrik Skoglund på FE Fonder. Tackar. Du, det börjar närma sig slutet på ett ganska roligt börsår, tycker jag. Vad tänker du om nästa år? Det känns som att i en vågskål så har vi omikron. Vi har centralbanker som börjar höka till sig lite grann. I en annan vågskål ganska stark fundamenta, starka rapporter. Hur känner du? Jag är ändå ganska positiv inför nästa år. Jag tror att den här bristen på komponenter och transport har förskjutit konjunkturen. Så jag tror att konjunkturen blir ganska bra nästa år. Vi har inflationsoro, absolut. Och det är ju inte otroligt att räntorna tickar uppåt lite grann. Men jag tror ändå att konjunkturen är viktigare. Så jag tror att det blir okej nästa år också. Finns det några sektorer som du tycker har halkat efter? För det, när det har varit ett ganska bra, det finns alltid något som folk glömmer bort. Ja, men så är det. Det har ju varit väldigt, först var det väldigt starkt på cykliskt och sen så blev det väldigt, när räntorna gick ner under sommaren, var det mycket fastigheter och mycket förvärvsbolag etc. Nu är det väl, det har varit mycket bank också då, när ränteförväntningarna att det ska gå upp då. Så inför nästa år, det som är kvar är väl bygg då. Och sen så finns det väl vissa sån här, jag tror att vissa av dataspelsektorerna kommer tillbaka nästa år igen. De har ju haft en tuff period nu, men slutmarknaderna är fortfarande ganska starka. Mm, vi kan ju stanna lite vid då dataspelsektorerna. Finns det några bolag du gillar extra där eller något bolag? Nej, men jag tror det är ganska brett, men liksom backdroppen för det hela är ju att det har ju varit mycket diskussioner. Microsoft har sänkt sina distributionsavgifter. Jag tror att Apple och Google någon gång under nästa år kommer behöva komma tillbaka och sänka det också. Och det är en väldigt stor del av kostnaden, framförallt för mobilspelsaktörerna då. Och skulle det hända, men då lyfter ju lönsamheten enormt mycket för alla dem då. Nej, men så Stillfront är väl den som vi har mest i, och vi gillar MTG, vi har lite G5 också faktiskt. Så att, det är väl mer en sektorvy inför nästa år som kan bli lite spännande. Ja, för om de här avgifterna, mer av dem går till de som har skapat spelen, det måste ju landa direkt ner på lönsamheten, för det blir inga ökade kostnader. Nej, men så blir det. Det blir väldigt snabbt. Först blir det antagligen en kraftig lönsamhetsökning, och sen så har de ju mer resurser då på att satsa på tillväxt. Så det kan ju bli två effekter då. Så tillväxten kommer igång lite mer igen då. Du nämnde Stillfront också där. De har haft ett lite stökigt år, kom ner lite, men sen kom det ju en positiv rapport som fick fart på aktien igen. Började osa lite comeback där. Ja, men vi får hoppas det. Alltså, det kan vara lite tidigt ännu. Det var ju framförallt, de hade jättestarkt förra året som haft tuffa comps, men sen har det också det här med Apples nya policyregler med IDFA då, att man får inte följa användare. Det är inte lika lätt att marknadsföra då. Så reklam på Facebook och andra sådana plattformar blev svårare för mobilspelsbolagen att göra. Det blev lite mer stökigt än vad man trodde. Men nu låter det som att man har fått ordning på den biten. Och just i Stillfronts fall är det ju så. De är ju så enormt stora. Så de har väldigt stor driftsfördel. De har så mycket data. Så de borde klara av att sköta den marknadsföringen ändå då. Medan om du tänker ett enspelsbolag som tidigare förlitat sig helt på performance marketing via Facebook. Det blir mycket tuffare då. Så att jag tror också att de här bolagen som Stillfront då vill förvärva kanske blir lite billigare då, till och med i framtiden. Så att, eftersom det finns en enorm stordriftsfördel på datasidan. Då. Jag tror att vi har passerat det sämsta. Och även om man tittar in Q4 Q1 brukar vara hyfsat bra och starka månader, kvartal för den här typen av industri. Så att, och sen har du den här triggern då för nästa år. Som, när den kommer, då är det, ju, då är det en riktig trigger. Mm. Det var faktiskt inte länge sedan min kollega Ara intervjuade Jörgen Larsson här. Så vill man se det, då finns det på efn.se. Bygg då? Ja, bygg är ju, det är som bilindustrin. Det får aldrig någon hög värdering. Sådär. Och där har jag ju, det är ju lite speciellt också i år. Det har ju gått dåligt 2021, mycket på grund av Cementa. Och är väldigt mycket oro kring det där. Men jag tycker det är lite överdrivet, specifikt för byggbolagen. Då, för att, jag tror att om det är några aktörer som kommer få tag på cement, så är det de stora aktörerna.
De mindre aktörerna, om det skulle bli ransonering, de mindre aktörerna kommer nog inte få lika lätt tag på det då. Och då så jag tycker skulle Cementa vara ett problem, ja, men det är snarare ett problem för banker, för det kommer vara massiva konkurser och slå på dem före det slå på de stora byggarna då. Så det är den ena, men marknaden är otroligt orolig för det där. Och sen är man orolig för kostnadsökningar på stål och träpriser då. Men jag har ju varit en gammal bygg- och fastighetsanalytiker i många år. Jag vet ju att det där skickar de ju vidare till sina kunder genom liksom, ja, så att jag är inte speciellt orolig för det. Men de har drabbats av det i år då. Tittar man in i nästa år då, varför bygg? Ja, men vi är fortfarande lite oroliga för, lite mindre oroliga, men lite oroliga för det här med komponentbrist och transportgrejer som drabbar kanske liksom mer producerande bolag. Medan i byggbranschen då, det är inte riktigt lika beroende av det. Så att vill man, och de är ganska billiga. Så att både Peab och NCC och Skanska har väl, ja, men skulle kunna vara någonting för nästa år om man tänker rent liksom en sektor som är bortglömd. Mm. Och Peab vet jag att du gillar också för att de sitter på lite byggrätter. Ja, men så är det ju. Jag har ju sagt det många gånger. Jag har gillat Peab i många år. Och det kommer från att Peab, när de byggde både Friends Arena och Tele2 Arena samtidigt, det var höjden av dumhet i Peab. Och det är inga byggen med jättelönsamhet, va? Nej, jag menar, framförallt Tele2 Arena tror jag var en extremt stor förlustaffär. Men då var det 5 divisioner i Peab. Hela den strukturen är skrotad sedan 7 år tillbaka av nuvarande management. Nu har man 17 regionschefer ungefär idag. Så att du får inte ta den här typen av riskfyllda projekt längre i Peab. Och jag tror orderstocken, det är mer än 50% idag som är bostadsbyggnationer, liksom, som är väldigt bread and butter för Peab. Så att risken i Peab tror jag är mycket, mycket lägre än vad många tror. Och sen så finns det den här då, gömda juvelen i Peab. Det är ju deras bostadsdel där de har ungefär 35 000 bostadsbyggrätter. Och i snitt så ska man ha kanske 5 års produktioner på lager av byggrätter. För det tar, med planprocesser tar lång tid att komma igång. Sådär. Men i så fall skulle ju Peab starta 7 000 starter per år. Och de var på 2 000, nu tror jag de är snart på 3 000. Och det, jag tror ju då att Peab, de gör det i år. Man ser att antalet starter ökar ganska kraftigt. Jag tror det fortsätter. Men kanske inte kommer upp till liksom, de höga siffrorna. Liksom. Men man kanske kommer upp till 5 000 starter om ett par år. Och om det sker, då kommer ju då bidraget från Peabs bostadsutveckling vara mer än dubbelt så högt som det är idag. Då. Och det kommer driva vinsttillväxten och driva aktien. Så det tror jag. Och skulle de då sälja alla, om Ilja skulle få köpa alla bostadsbyggrätterna, ja, men de är värda i princip hela börsvärdet på Peab idag. Så att idag får man i princip byggdelen gratis, skulle jag säga. Kanske ett tips till Ilja då, om han tittar. Ja, precis. Ja, ja. Jag tror inte Peab säljer dock. Nej. Men vem är det som köper de här, det de bygger då? Ja, men det är ju, bostäderna är ju, ja, men det är både hyresrätter och framförallt bostadsrätter då. Och det är ju spritt framförallt över hela Sverige, men även i Finland och Norge. Mm. Peab är ju ett bortglömt bostadscase, men det har det varit länge. Och det visar att liksom, aktiemarknaden har väldigt svårt att uppskatta byggexponering, men även bilindustri. Det är liksom två sektorer som man kanske inte riktigt tycker är jättekul alltid. Det luriga när man sitter och väntar på den typen av att marknaden ska värdera om någonting är att man kan vänta väldigt länge. Och man Exakt. Tror ju lätt också att när det väl rättar till så att det ska gå linjärt. Men det kan ju stå still och så hickar det till 100% och så står det still och så hickar det till 30%. Ja. Man blir ofta ganska bortfintad i de där rörelserna. Ja. Det finns en sektor till förresten inför nästa år. Då. Bilsektorn har ju också varit väldigt tuff i år. Och det tror väl vissa att det kan vara en spännande sektor att exponera mot nästa år. Då. Mm. Jag tänkte att när vi ändå då nämnde Ilja, SBB är ju en tittarfavorit. Så det vore ju kul att nämna dem lite grann. De har haft ytterligare ett år. Händer mycket. Ja. Snabb förvärvstakt. Ja, fantastiskt. Ja, men vi äger aktier i SBB. Ilja är ju en riktig förvärvsmagiker.
det är bara hatten av på det han gör. Och jag tror att fler och fler börjar liksom få upp ögonen för det där. Framförallt tror jag fastighetsinvesterare ute i Europa gillar det han gör. Framförallt inom då samhällsfastigheter och även bostäder. Då. Så att, nej, men det är ju en extremt framgångsrik aktie i år. Tittar vi in i nästa år då, fastigheter, liksom, det är ju väldigt mycket kopplat till vad tror vi om ränteläget då? Ränteläget i USA är säkert på väg upp, men i Europa och då i Sverige, det är ju inte alls säkert att det blir så här, eller väldigt, väldigt ganska osannolikt att det blir så här. Sverige ligger ju närmare Europa vad gäller valuta och räntor, ränteutveckling sådär. Så att, men aktierna kan ju reagera lite grann, men jag har väldigt svårt att se att vi ska se svenska räntor rusa nästa år. Så att, jag tror nog att det finns nog förutsättningar att fortsätta göra mycket spännande förvärv i fastighetssektorn även nästa år. Mm. Och fastighetsaktierna är ju generellt på eller nära all time high, så det har gått riktigt bra i år. Ja, och sen så, alltså det har ju varit, men fram till tioåringen i USA var uppe på 1,8% i någon gång i slutet av april eller vad det var. Och sen, och då trodde man att det skulle fortsätta upp. Och då, vi hade lite för lite fastighet över sommaren då. Men då gick ju räntan ner. Den var ju ner så låg som 1,2. Så sommaren var ingen rolig period för oss. Relativt, det gick upp och så där, det var bra, men relativt börs. Men sen har vi haft jättebra utveckling därefter. Och vi har fastigheter, även om vi har liksom, vi kunde haft lite mer fastigheter under sommaren. Mm. Ett annat klassiskt Fredrik Skoglund-case. Husqvarna har ju nyligen haft kapitalmarknadsdag. Det måste vi följa upp. Jag antar att du satt klistrad, eller? Jag satt klistrad på plats. Och, men jag var imponerad av presentationerna Husqvarna höll. Jag kan det här ganska väl. Men en grej som var väldigt tydlig, det är liksom att hela strategin bygger på hållbarhet. De pratar om sustainable shareholder value, men det är liksom de vill ju som viktigaste parametern jag tog fasta på var ju att de har ett mål att ha 67% elektriska motorer inom 5 år. De är på 38% just nu. De var på 11% 2015. Och de skulle gärna gå till 100%, men batteritekniken fixar inte de allra tyngsta construction verktygen, eller de allra tyngsta motorsågarna, fixar liksom inte elektriskt ännu. Så att, jag menar, det som slog mig när jag lyssnade, det var det är väldigt mycket hållbarhet som genomsyrar hela strategin. Så att, nej, jag var väldigt imponerad. Bort från bensinmotor och vidare till batteri. Ja, nej, och det tycker jag, det är också då som i Peab att man inte tittar på deras bostäder. Husqvarna ses ju inte som ett hållbarhetscase. Men jag skulle tro att om man nämner liksom Nibe eller Tomra eller den typen av klassiska hållbarhetsaktier, jag ser inte varför inte Husqvarna ska vara med där också. Ta ett exempel då. Nu håller de på att lansera den här professionella robotgräsklipparen Seora, ja, mot golfklubbar. Och så tar vi ett exempel. Säg att du är medlem i en golfklubb och åker dit med din elbil. Och så ser du att du går runt dieseldrivna liksom fairway-klippare. Det är inte så fräscht eller hållbart. Jag tror ju att där kommer det vara Seora som kommer ta över. Och det finns ingen konkurrent på den marknaden. Och den professionella robotgräsklipparmarknaden, inklusive arbetskraftskostnad, den är 6 gånger större än konsumentmarknaden som Husqvarna är på just nu. Då. Och, ja, men det är som ett annat favoritaktie, alltså Evolution, som har en otrolig marknad då, där fortfarande är väl 90% av all kasinoverksamhet offline. Men i Husqvarnas fall så är, ja, men här kommer en ny marknad på robotgräsklippare som är 6 gånger större. Hur många bolag har man som får det framför sig? Så att, jag tycker den här professionella robotgräsklipparmarknaden är superspännande. Mm. Och det känns ju, det finns ju otroliga flöden som vill in i olika typer av hållbara bolag, och det finns lite för få hållbara bolag i förhållande till allt kapital som vill hitta. Så är det. Så om man då skulle börja se det som det, så borde det ju rulla in massor med kapital. Ja, men delvis är det ju därför, det är en del av caset så att säga för våran sida, men samtidigt är det här som jag sa att liksom deras marknad kommer bli väldigt mycket större. Och sen den andra grejen i det korta perspektivet, det är ju också att
För Husqvarna har haft en tuff period, eller tuff, de har gjort liksom omstruktureringar sista liksom, 5-7 åren. Och då är det bara den här construction-delen som har haft en aktiv förvärvsagenda. Men nu är det också väldigt tydligt på kapitalmarknadsdagen då. Så det är väldigt tydligt att Husqvarna och Gardena, de två stora affärsområdena, de har då aktiva förvärvsagendor. Bolaget säger att vi har mellan 12 och 16 miljarder att spendera. De köpte då, och det är efter det här förvärvet i Gardena av Orbit, som är en ja, men liksom marknadsledare i USA. Visserligen lägre prispunkt än Gardena, men liksom ger Gardena en helt annan reach på den amerikanska marknaden. Orbit kommer att addera 5-6% på topline nästa år. Jag tror ju att Husqvarna kommer göra förvärv som kanske adderar 10 procentenheter 2022, 10 procentenheter 2023. Och sen uppe på det så guidar de för en organisk tillväxt som är 5% lite drygt, vilket jag tror är alldeles för lågt. Jag tror den kommer bli mycket mer, men that's beside the point. Men det är inte orimligt att se liksom som underliggande case att Husqvarna växer en 15% med stigande marginaler de kommande 2 åren då. Så att det är också en del i caset och sen skulle man få den här hållbarhetsangeln på det. Ja, men då jag menar, jag tror värderingen på Nibe är EV/EBIT 55. Och på Husqvarna är det EV/EBIT 12. Det är ganska stor skillnad. Ja, men det låter ju som att även om man då inte skulle få till hållbarhetsangeln så EV/EBIT 12, då har man tid att vänta och plocka lite utdelningar kanske. Ja, absolut, absolut. Ja. Ja, men det är liksom, min vy, alltså Husqvarna, de har jobbat på den här strategin i 7 år. De är väldigt väl förberedda på vad de ska göra. Ja. Jag menar Kai Wern som var VD tidigare. Hans ersättare då, Henrik, har jobbat 20 år i Husqvarna. De tar en intern kille. Det är tydligt att de är väldigt nöjda med styrelsen är väldigt nöjd med strategin. Och nu ska man liksom öka takten genom förvärv, öka takten inom elektrifiering, inom robotar och proffsmarknaden. Nej, jag tycker det finns mycket som talar för Husqvarna. Hur ser balansräkningen ut för att göra förvärv då? Ja, men som sagt, de har 12 till 16 miljarder efter Orbit-förvärvet att förvärva för. Så att det finns ju ganska gott om resurser. Finns torrt krut helt enkelt. Ja. Tack så mycket för att du kom hit, Fredrik Skoglund. Vi ska runda av programmet med en extra intervju om Evolution med Paretos analytiker Marlon Wernick. Ja, nu ska vi alltså prata Evolution med analytikern Marlon Wernick. Välkommen hit. Stort tack. Mycket som har hänt. Det är såklart jättemånga sparare som undrar hur man ska tänka, vad det egentligen är som har hänt. Och jag tycker vi börjar med, vad är det som de har anklagats för? Ja, nej, men precis som du säger, så det har ju varit ett par intensiva veckor för Evolution. Det började egentligen med att en anonym konkurrent, notera anonym och notera konkurrent, anklagar egentligen Evolution för att man opererar på illegala länder helt enkelt. De har skickat in en klagan via en jurist då, till New Jersey Spel Authority där. Rapporten är 120 sidor lång. Man går igenom land för land hur man kan kringgå system och komma åt Evolutions spel i illegala och US sanctioned länder. Jag läste rapporten själv, 120 sidor lång som sagt. Över 80% av rapporten egentligen land för land där man har print screens på VPN-tunnlar och hur man kommer åt Evolution spel. Jag menar ju att det här är lite för att skada Evolution. Vi kanske kommer in lite på mer det sen varför och så. Men det är lite som jag nämnde också i en uppdatering förra veckan att Evolution is being under attack. Lite så jag ser på det istället. Ja. Och konkurrent är inte så konstigt kanske att man då vill skada Evolution som har en väldigt stark ställning egentligen i hela världen eller? Mm. Nej men precis, Evolution är ju absolut störst och bäst. Man är duktigast på det de gör på live casino sidan. Man är också den enda med live casino just idag i USA. Där till exempel Playtech och Scientific Games kommer äntra marknaden på live casino sidan i närtid. Mm. Så det finns motiv bakom det. Jag kan också nämna att Scientific Games var ju bakom de som lyfte fram exponering för SBTech bara för en kort tid sen. Så ja, det finns ju vissa grejer som pekar på vilka det skulle kunna vara utan att spekulera för mycket. Mm. Men finns det inte ändå viss substans i en del av de anklagelser som har kommit? Och en del har de väl fått stänga ner och det var ju någon kund som de faktiskt var lite besvikna på. Mm. Men absolut, så är det ju.
Jag säger inte att allt är fel. Det är inte. Det finns substans bakom det här. Även om jag menar att delar av rapporten är manipulerad. Till exempel i Iran så har man, jag ska inte gå in för mycket, men man har VPN-tunnlat i ett system och valt ut printscreens på det som stärker deras case. I Sverige nämner man att i Sverige är en illegal marknad för deras kund SARS.com, vilket inte stämmer. Man får inte operera i Sverige om man inte har man får operera i Sverige om man inte har licens, men man får inte rikta mot svenska spelare. Så även där är faktafel. Sen finns det som säger vissa saker som stämmer. Men där tror jag frågan är mer hur mycket är Evolutions ansvar och hur mycket operatörens ansvar. I slutändan så är operatören som står för kundansvaret. Sen är frågan, gör Evolution allt de kan för att man ska inte komma åt Evolutions spel på dessa typer av marknader? Och det är väl där frågeställningen ligger just nu. Jag brukar ta ett exempel att om du är ute på nattklubb eller restaurang eller vad som helst och du dricker öl från Heineken eller Carlsberg, är det då Heineken eller Carlsbergs fel att du blir förbrusad eller är det faktiskt restaurangen eller nattklubbens fel? Så, ja. Ja, och här tycker jag det kan vara bra ändå att klargöra för de som tittar att Evolution är ju en underleverantör till olika typer av speloperatörer. Så att om man startar ett spel, en speloperatör, då köper man ju in Evolution spel att ha dem. Så att Evolution, så långt jag vet, har ju väldigt sällan eller aldrig vad ska man säga, kundansvaret med att kunden har skapat ett konto hos Evolution, utan det gör de ju hos operatören. Exakt. Så det är det jag tror vissa inte förstår, att kundansvaret ligger i slutändan hos operatören, alltså Evolutions kund. Och sen är frågeställningen, gör Evolution allt för att ändå inte liksom kunna vara i dessa marknader? Till exempel US sanctioned länder och så vidare. För de kan ju ställa krav på sina kunder, eller de, ja, på de operatörer där de finns. Mm, absolut. Och säga nej också. Kan man göra. Ja. Och det gör de. Sen så gäller det ju att liksom följa upp det här allt eftersom och se till att man fortsätter följa det här och så vidare. Och det är där lite frågeställningen tror jag ligger just nu. Så det finns en dialog mellan New Jersey och Evolution just nu. New Jersey ställer frågor och där Evolution då ska motbevisa helt enkelt att det inte stämmer och så vidare. Mm. Så vi får se lite hur processen faller ut. Jag hoppas ju på någon sorts besked här innan deras Q4-rapport som kommer 9 februari. Som då rätt så närtid. Ja, to be continued här, hur det går. Det kom ju i början ganska mycket kritik om att bolaget var ganska tysta. Sen kom det ju en form av kommuniké ändå till slut. Har du läst den och vad tänker du om den? Ja, nej, men de lyfter ju fram lite samma sak som jag nämner. Jag tycker också att det är lite konstigt att man inte hade en Q&A till exempel på deras call där initialt. De har liksom intresserat, de gör en review då av sina kunder och så vidare, så de tar det här på största allvar. Sen ska man också med sig, aktien är 35% på en månad. Man prissätter det här väldigt aggressivt. Vi menar att risk reward är bättre idag än det var för en månad sen. Även om risken i case såklart har ökat. Nu får vi se vad New Jersey landar i och så vidare. Men ett worst case scenario skulle ju vara att man lämnar till exempel New Jersey. Man måste lämna eller stänga ner vissa typer av marknader. Och det får vi se hur det landar i. Men vi menar att det är osannolikhet och vi tycker att risk-rewarden är stark i aktien idag. Då. Ja, för hur ser värderingen ut här när aktien ligger runt en tusenlapp? Ja, nej, men, och det är rätt intressant. Och vi kan ju kolla på värderingsgrafen där. Och där ser man ju att kolla på next 12 month, ev-ebit, så är vi nere på egentligen Q1 2019-nivåer. Alltså ungefär 2021. Så man har kommit ner till historiskt rätt så låga multiplar. Jämför med hur det såg ut Q1 2019 mot Q3 2021. Så till exempel Asien- och USA-caset var precis en linda då. Då stod den biten för 15% av sales, alltså Asien och Nordamerika. Idag står den för ungefär 40%. Kollar vi sen på Q-on-Q-tillväxten, snitttillväxten sekventiellt. Innan Q1 2019, en period där, så var den 10%. Nu är den uppe på 14% efter Q1 2019 till Q3 2021. Så den har accelererat. Trots att talen går upp så blir det allt svårare att hålla den här takten. Kolla EBITDA-marginalen. Q1 2019 45%. Q3 2021 70%. Och då pratar vi EBITDA-marginal, inte bruttomarginaler. Så caset Evolution har blivit starkare operationellt sen dess. Samtidigt har värderingen kommit ner på de nivåerna. Och man kan lyfta fram andra saker, exempel om man kollar på year-over-year-tillväxten på live-casino. Snittat 51% sen Q1 2019. Så även den går väldigt starkt och det är i princip bara organiskt. Så caset Evolution har blivit starkare. Man har kommit ner till nivåer som var
i början av 2019 värderingsmässigt. Och det gör ju att vi ser att caset är starkare idag risk-reward-mässigt. Även återigen såklart risken i caset har ökat i form av liksom Jersey och hur det faller ut där. Mm. Tack så mycket för att du kom hit, Marlon Wernick. Stort tack. Och det var hela dagens program. Vi är såklart tillbaka på onsdag igen. Då kommer Anders Ström på återseende. Hej då!